Men min bästa herre, varför står du med ett glas riktigt bra champagne i handen? Jo, det ska jag tala om. Idag är det The Big 40. Idag för 40 år sedan föddes jag. Det är helt sjukt, jag känner mig fortfarande som jag är typ 25 i huvudet. Och det är ju inget problem därför att livet blir bara bättre och bättre. Dagen har varit grym, den inleddes i natt med skönsång av kompisgänget. Och fortsatte sen med skönsång av United Screens. Till Johan, han lever i film. Och ja, ikväll tänker vi fira här hemma med bra champagne. Och vad är bra champagne? Ja, det kan till exempel vara den här. Philipponat Claude Goas 2000. Kanske lite väl ung, men en bra årgång. Philipponat är så här, medelstort hus i Champagne, men de har en liten plätt som har en perfekt lutning ner mot en flod som rinner förbi nedanför. Det är ett grymt solfång, det är optimalt. Druvorna som kommer därifrån gör man Claude de Goas på. Och, alltså om jag fick bara dricka en enda champagne i resten av mitt liv så skulle det vara den. Den är magisk och när man väl kan få tag i den då huggar den direkt. Den här är välkyld. Kommer de här ridelkuporna som är ljuvliga just för champagne och när det framförallt är mycket chardonnay-druva i. Så det blir inte mer än så här från mig idag. Därför att jag tänker fortsätta och laga mat med Agnes till hennes leksakskanin. Och sen ska vi äta lite bra middag och sen ska jag bara ta mig 17 ta det lugnt och njuta det faktum att jag har fortfarande hälsa och sinne med mig, någorlunda i alla fall. Nästa vecka så blir det också så här lite fram och tillbaka med filmen för att jag är på älgjakt. Om ni vill se lite så här livestream ifrån älgjakten, jag tänker typ så här en timme av, det kanske inte händer ett jota. Men man borde kunna streama det vore lite roligt. Skriv jättegärna det då i en kommentar under den här filmen. Grattis på mig och tusen tack alla ni som kollar på det här. Det är helt sjukt att jag kan få ha det här som jobb och jag är varje dag så himla tacksam. Och jag tänker också, tänk om det hade hänt 20 år tidigare. Jag kan uppleva en viss stress ur det faktum att jag måste liksom skynda på. Därför att tiden är ändå begränsad och jag hade ju räknat med att gå i pension tidigt för att kunna bara vara helt ledig sen. Ja, det är en svår avvägning det där. Anyway. Tusen tack för att ni tittar och hoppas ni får en fantastiskt bra kväll och yay för att fylla 40!